Eftor forman Nureika. Gudar hedur said Yggdrasil i alla mitt garder. Ryska thursteja heim drej enda går vicka mer. Humar dorpor birja bilja heilige said. Takag daira makt och skida vaxtor firu vil betor. Mer hemlag noglang hedur. När Yggdrasil vaxa väl. Get milli räka följda och fienda Asgarder inslöst. Ein efter ein, sajt falla när Midgarder brenir i rejd i birja endir alla lovid när saga för saga. Kalla vi godar, stärk hertja valhöl nynna. Kem du baka haj, vir du ängdes slöst samman. Ragnarök, birja! Bolin. Ja. Ni ser mera. Mottaker. Nuna. Hello. Skoharder. Hey du. Tack. Säg säg. Mi Eiri. Fixt stiloa. Mir era.
Laigunir era. Laigunir era.